Då kan ju du skaka lite och roa dig med den då, medan vi andra roar oss med Lasse Lindroth. Lasse Lindroth! Ge honom en applåd! Tack! Tack! Har ni det bra? Jag känner mig inte alls hemma med sån här röj i publik. Jag är helt totalt förvirrad. Jag satt när vi var på väg hit så skulle jag försöka ringa till någon av de här arrangörerna. Bara för att kolla in grejerna lite grann. Och då har inte jag någon telefonkatalog i bilen, utan då ringer man till... Ja, hur snygga är de? Telias nya nummerupplysning, det är Ulla-Britt. Kan jag hjälpa till? Ja, visst. Jag vill ha numret till Jonas Rudin. Nu hör jag dig jättedåligt. Ja, hallå. Jonas Rudin. Hallå. Ja, jag vill ha numret till Jonas Rudin. Är det en privatperson eller ett företag? Ja, nej, han heter det, Jonas Rudin. Nu hör jag inte alls vad du säger. Så Jonas Rudin! Ja, ett ögonblick. Här ska vi se. Så jävla kossa. Jag hörde det där. Sådana grejer, jag tycker det är skumt. Allting, visst har hela året varit skumt? Håller ni med om det? Vad är det som har hänt? Alltså, hur ser de människorna ut som ringer till Via direkt? Hur ser de ut som jobb? Jag skulle inte kunna jobba där en minut. Jag skulle skälla ut folk direkt. Där. Jag har ett jätteproblem. Jag har fått en fläck på mina byxor. Vad ska jag göra? Prova att tvätta, jävla idioter liksom. Det är så jävla sjukt. Jag var i Göteborg förra veckan och kollade på en rättegång. Jag måste berätta om det. Känner ni till misshandeln mot den här greken Kyriakos? Det var så jävla sjukt. Han mötte ju 7 nynazister i en park nere i Göteborg. De sparkade av han 6 smalben, slog en flaska i huvudet på han, punkterade lungan, spräckte mjälten och satte en kniv i sidan på honom. Och då säger åklagaren så här: ja, vi kan ju inte åtala för mordförsök, för vi kan inte bevisa att de hade som uppsåt att göra honom illa. Det tycker jag är bra. De kanske bara ville hälsa på grekiska, va? Så det kan vara kulturkrockar. Men det gick så långt att en av advokaterna sa så här ordagrant under rättegången: man måste komma ihåg att när Johan Nilsson sparkade Kyriakos i ansiktet så hade han inga kängor utan bara mjuka gymnastikskor. Då får jag lust att gå fram till den advokaten och köra upp kuken i röven på honom. Och säga, du kan nog inte åtala mig för våldtäkt för den är mjuk. Förstår ni nivån liksom? Nej, det är sådär. Sen ska jag passa på också nu när jag är här på Berns under kristallkronorna och be Kungahuset och tidningen Aftonbladet om ursäkt. För att jag var så smaklös förra året och sa att jag skulle vilja ligga med Madeleine Bernadotte och tatuera en kunglig hovleverantör på dragen. Och det blev väldigt mycket liv om det. Nu vill jag offentligt under Berns kristallkronor med alla er som vittnen be om ursäkt för detta. Det var jättedumt sagt, det var jätteplumpt. Jag vill absolut inte ligga med Madeleine Bernadotte. Carl Philip däremot. Nej, jag ska bara. Man ska inte skämta om de kungar. De har gjort så himla mycket bra för Vasaloppet. Det är sån här grej. Det har hänt 10 gånger i år att en invandrare ska utvisas från Sverige. Och då vädjar de alltid ett brev till Silvia. Vad fan skriver de till Silvia? Så här, åh, snälla Silvia. Du fick ju stanna. Så här. Nej, men jag gillar Silvia. Hon är god. Så där. Hon går på hemspråk 2 gånger i veckan. Inte för att hon behöver det, utan för att inte kungen vill gå dit själv, som följer med honom. Men det är så mycket snack om det där, att vi invandrare ska anpassa oss. Vi måste, jag menar, hur har det gått för de invandrare som har anpassat sig? Vilka invandrare är det som har anpassat sig? Sigvard Marjasin, Refaat El-Sayed och Billy Butt. Det är liksom, Billy Butt var ju god, han trädde fram i Express över 2 veckor sedan och begärde resning i högsta domstolen. Hur gick det sist Billy Butt hade resning? 4 år för olaga intrång, det är liksom... Men en god grej som har hänt, det är att vi har fått en ny underbar ståuppkomiker med oss. Han heter Jesper Odelberg, han sitter i rullstol, han är så jävla god. Han är CP-skadad, vi jobbar mycket ihop. Och vi skulle till Jönköping för den här växeln att jobba. Och man kan inte flyga och så, utan han måste åka bil då, med han är stor rullstol och sådär. Men jag har inget körkort. Men det har Jesper. Vi hamnar fan i Umeå, det var liksom... Men när man jobbar med Jesper, då är det alltid, det kommer en massa goa handikappar och snackar till publiken. Och liksom, nu snackar vi folk med grava handikapp, det är liksom Ines Usman slängde i väggen, va? Här har vi liksom grav. Men så hade vi ett bord precis vid scenen med 5 stycken döva. Då började jag fundera, sen vad fan gör de? Så där, hej, så hejsan, hej.
Har ni trevligt? Och vi har jättekul. Så här, okej. Okay, hör ni vad jag säger? Nej, vi läser på dina läppar. Så här, okej. Okay. Är ni kompisar eller vad? Nej, vi jobbar ihop. Så här, ja. Vad jobbar ni med då? Telias nummerupplysning. Tack ska ni ha för ikväll. Tack så mycket.